jag... Oj. Vi ska åka Lisebergsbanan. Är inte den när jag skojar? Nej, det är nästa. Du behöver inte skrika än. Jag är nervös. Varför är det så här blått? Snälla, berätta vad som hände. Berätta vad som hände. Nej. Alicia och Sven ska ju på Arlanda. Och det kommer inte för så 4 dagar. Vad ska vi göra? Jag vill gråta. Vad tänkte du? Vi får, jo, vi fick visst upp motorhuven. Oj, motor. Det kan jag. Nej, alltså jag tror man ska öppna den. Så såg det ut på videon. Behöver du hjälp eller? Oh my god! Jag vill bara säga att Emma, Emmy, är den bästa jag vet. Ja, vår älskling. Vår lilla... Där är hon ju! Och det här är andra, vi var snälla mot henne, det här är inte de grösa bilderna. Jag stöder i varje vlogg, ja, vet ni varför? För att jag stökar ner varenda dag, det är fan sjukt. Alltså kolla på det här. What? Springer jag och puttar en bil i klackskor när det är halt ute, det går så där. Jag ramlade och jag skrapade upp knät. Nu fyller jag 18, eller idag. Kul va? Kolla. Alltså, Linnea är ju chockad. Det är de bästa killarna jag har träffat hela mitt liv. Alltså, nu är dagen kommer. Nej, det var ingen bra. Jag tog den största. Det ser ut som du ska sprängas. Norma, så hon lämnar dem här ute. Så nu måste jag bära in dem här. Alltså, jag vet inte om jag orkar med lite här. Jag blir så varm. Alltså, jag måste ha med jackan. Det står att det väger 61 kilo. Och det måste ju vara tillsammans. Oh my god. Ser ni, det var här jag tog solkräm. Den nästa fick jag. Åh, oh, jag vet. Så här bra mår Alicia idag. Okej, vi är lite stressade när jag märker det. Kolla, det här är det med en maskerid. Oj, hjälp, jag fick i ögat. Okej, ta. Jag provade klänning av mina kläder som hade knappar så här. Och så skulle jag testa den. Och så hade jag dragit ner bandet, för jag har baddräkt på mig som är öppen här. Så drog jag ner banden när jag hade på mig klänningen. Och så knäppade jag knäppade på klänningen.